som ni ser är det här ju kustbevakningen. Plockar tjuvfiskare bland annat. Det krävs ju rejäla grejer för att ta hand om amerikanska tjuvfiskare. Ja. Vad var känning? Vet jag inte vad det här står för, men det är ett fräckt. Nu är vi också i de södra delarna där det lättare blir lite översvämning som ni kan se runt omkring oss här. Det är inte dåligt vatten här. För det. Där är rakten det. Ja.